Esther är rastlös, sitter aldrig still och vill aldrig ha tråkigt. Något ska hända. Något som ger henne något extra. När hon 23 år gammal kliver på tåget har hon inte en aning om att det hon nu kastar sig ut i kommer följa henne hela livet. Något ska man väl göra på sin semester? Något som är värt att skriva om? Tänk om du blir avslöjad då, Ester. Det är det värt. Hon kommer alltid att vara pigan. Och därmed den första journalisten i Sverige att vallraffa. Långt innan tillvägagångssättet att som journalist uppträda under falsk identitet fick sitt namn. Som faller.